Här har det hänt något. Det är bara en gren. Sven Gren med sitt extra ben. En skaplig gren. Vad är det för vaktar på Stenhammar? Han har ju en vit bil, han åker och glider runt där. Ja, det måste man göra. Måste kolla på godset. Kolla upp det. Nu har jag dra fribacken. Den där jävla odågan som sticker upp. Som gnäller på allt och alla. Men man måste ju alltså... Jag gnäller inte för det är roligt. Jag bor här. Då vill jag att det ska vara ordning. Sant. De som inte bor här, de skiter i vilket. Den där Marianne von Sivert här borta, hon bor ju inte här. Hon skiter ju bara, hon vill ju bara ha pengar. Billerudan, Billerudska. Det sipprar ner lite pengar till Billeruds kommun. Gör det där? Ja, de får ju arbete där några stycken på Billeruds sågverket eller vad fan det är för någonting. Det är sant. Billerudska. Jag hade en Fendrik von Sivert när jag gjorde rekryten på K1. Han sa till mig så här. Finland tillhör Warszawapakten. De har samma spårvidd, sa han. Då tänkte jag så här, vad i helvete. Jag som är i Finland varje sommar, jag har inte märkt något. Och mina släktar kommer från Karelen. De har flytt ifrån. De vågade inte stanna kvar i Finland ens efter kriget, utan de flydde över hit till Sverige, över Seskarö, en part. De andra fick väl köpa ett litet ställe i Lempäla, Kelho, och starta upp från början igen. De kom från bitar som de styckade upp. Den där överslöjtnant Paasikivi, hans farsa, gick väl inte med på att ge en bit av nära Leningrad till ryssen. Så då var det ett vinterkrig, sägs det. Det var ju Barbarossa då på den tiden. Det hette ju Molotov-Ribbentrop-pakten hade ju tysken och ryssen. Så finnarna var ganska ensamma där med hörrarna då. Den första bataljen där. Men det finns en bakgrund till det också. Andra världskriget har aldrig kommit förutom första världskriget. Det har ju en historia bakom det. Det finns massa dokument tillbaka när de styckade upp i Afrika också. De kallade kolonialmakterna. Och Sverige har väl var en kolonialmakt med. Sen stormaktstiden, de håller på att visa nu hur starka de var under 30-åriga kriget, vet du, i Tyskland, vet du. Jävlar vad de slogs, Gustav den andra Adolf, vet du, det var en stor jävel. De stackade tyskar allihopa på den tiden. Så att, det var väl lite preussisk heder då på den tiden. Svenska språket var inte så aktuellt på den tiden, utan då var det germanska. Spreche sie Deutsch. Och de var ute i 30 år. Med kärring och hela släkten var väl med där nere. Och runkade runt. Och våldtog och härjade och stal som körpar. Och det håller de på att försköna henne med nu tydligen. Ja, von. Även de här svenskarna som flydde från Narva och Kexholm, vet du. De är stora ännu. Och Wachmeister ifrån Dagö, Estland. De är inte barskrapta, men de är inga lagfarter. De var väl överklassen med Dagö då, vet du. Wachmeister, Trolle, Ljungby. De sa ju upp sig själva i Torekov. Men lik förbandet så sitter de ju på gott så här i sätena, vet du. Fideikommina är kvar. Och det är väl Stenhammar med nu. Det är väl ett fideikommi på något sätt. Och bönderna, de arrenderar ju. Och gör de inte, då får de väl arrendena höjda om de inte... Då gör lite dagsverken.
och Chabo. Det kanske fungerar bättre nu. Men då ska fan inte hålla på med mig alltså. Lagar man en väg, kör man på en skogsväg som har varit med sen, jag vet inte när, som jag kostar på med, då ska man för fan återställa den. Som det var innan man kom dit med sina jävla maskiner. Det är så det funkar. Ska funka. Eller också är det så att de har blivit så jävla blåblodiga nu igen, alltså så jävla stöddiga va. För alltså de skiter fullständigt i vad medborgarna tycker. Ja, vi har väl någonting att säga till om, förutom att vi ska rösta var fjärde år. Och det är frågan om ens då det går att förändra någonting nu. Det går ju inte. Det är som overdeer. De har ju sin överklass overdeer som sitter och äger allting med. I vissa delstater. Det skjuter det skarpt också, vet du. Det gör de här med förresten. Kriminella gängerna, det är ju... Tjänstemannansvaret måste ju återställas. De lovar ju varje jävla val att de ska återkomma med tjänstemannansvar. Men det kommer aldrig. För de vill inte försämra för sig själva, vet du. De väl sitter där i rulltrappan. De går ju på rulltrappor också, de där jävlarna. Vi lata jävlar är det med, vet du. Har aldrig jobbat någonstans. Men det är sålt några jultidningar som ungjävlar. Och sen har de gått igenom SSU och Unga Örnar och muff och skit alltså. Det håller ju inte. Nej, men scouterna, det är också en rörelse. En rörelse. Sen, ja, det är ju organisation. Man är med i en idrottsrörelse, då är man ju medlem i en idrottsrörelse. Där får man väl bidrag också. För varje, om man är 6 styckna. På en sammankomst, träning. Här är staten, vet du. Det funkar ju så. Staten och kapitalet sitter inte i samma båt, sägs det. Särintressen yr han om den här... Han med snälla hundögona. Försovande folket. Det är inte roligt att heta Reinfeldt längre, tror jag. Det tror jag. Han kommer nog till Bergen snart. Då blir han finansminister kanske. Uffe, han har inte så mycket att välja på längre. Som har rent mjöl i pösen, som man kan lita på. Ja, det finns ju ett gäng som är höger ut också. Ännu mer höger. Som vill ta över. Och förändra allting. Till det bättre, säger de. Ja, det är bara att kolla på vad som händer i Argentina nu. Lite grann. Och det här med att de är eniga nu, Saltsjöbaden, om att vi ska inte ha minimilöner, det är frågan om det kan gå över en natt, det blir något annat där. När de lobbar, när näringslivet ändrar sig, särintresset ändrar sig i förhållande till det andra särintresset. Det är fackföreningsrörelsen då som inte ens är enig heller alltså. Handelsanställdas förbund och sen kommunal. De tycker paragraf 32, vet du, det är skit bara. Det ska bort, eller det ska tvärtom, det gäller inte längre. Först in, sist ut. Först in, först ut. Det är väl det som är logiskt annars, att man först in, först ut. Och 15 minuters arbetstidsförkortning, det är omöjligt. Det gick i alla fall. Sjukplejersker, de som Reinfeldt gullade med hela tiden. Jobbskatteavdrag, skrek han. Rörmokarna och sen sjuksköterskor, lyssna på mig. Om ni röstar på mig så ska vi se till så att ni får mer pengar i lommeboken. Blidde det så? Nej fan, det blidde inte så. Nu har vi höjt även det. Sjukpenning och sånt där tar vi bort. Det ska inte finnas.
Som den försäkring också, sjukförsäkring. Här har vi Reinfeldts bodare. Det går ner alltihopa snart. Det är bara aspjävlar kvar där. Krygers aspar, den 63. Nej, men de ska ju plantera sen. Men det är svårt att plantera sådana ställen. Det är bara berg. Det kommer automatiskt det som kommer. Det är jävla växtkraft ute. Däremot granplanterna från Tyskland, de kommer inte att växa. Det är contortatallar, granar. Contorta. Jag behöver inte vara i... Jag har gått på ökna bondskola för att förstå att det är ett jävla system vi har här med skogen också. Och djuren ska gå i det jävla brötet om man gallrar också. Det är svårt. Ja, det blir bättre om några år. När barret ramlar av snart och sen kommer pinnarna och ramlar av. Och barkborrarna ska väl göra jobbet där också. De går väl på gammalt också. Här har vi ju gamla träd, vet du. Det är K-märkt här. Här får de inte hugga. Nå du. Men det är ju så att Trafiksäkerhetsverket får väl ta det någonting om de ser att det håller på. Och de här grenarna på de här ekarna, vet du, de är vackra, men... vi gjorde det på Nordiska museet en gång för länge sedan. Då fick de det gratis. Vi tog där farliga grenar i Julita. Det har varit en kurs där, träbeskärningskurs. Med skyliftar och grejer. Och sen en stor jävla ek tog vi den också där. Området. Det var ju statligt. Jag förstår Oxholmsslott när de... Jag sa till dem där att... det gjorde ingenting om man tog den, de här torra grenarna i den här slottet där. Så inte någon jävel får en gren i skallen och dör. Då måste man söka tillstånd nämligen. För alla de där träna har en... De är K-märkta. Det tänkte väl inte de på, vet du. Så de tog dit den där lastbilsjäveln, vet du, som har maskin på, vet du. Och satte igång. Ja, det har varit väl en påbackning där också. Okunskap. Men grabben, han är advokat, han borde ju veta det. Att det är K-märkt. 1700-talsslott och sånt där, de... Det är inte bara att sätta igång. Däremot ska du kunna laga vägen där. När Skanska har konferenser där, då kan man ju snacka med skåningarna. Hörrni, kan vi inte köra lite svartåkning här alltså? Ni lagar vägen här och sätter nya trummor under vägen här. Dräneringar. Du har gått sönder. Cementen har gått sönder. För när man beställer mat då kommer, ska man ta stora lastbilar nämligen som åker upp och vänder där uppe. Det ska ju vara mindre transporter. Kan man sätta upp en skylt där med Vägverket att endast så många ton får komma hit. Och då blir det per automatik, då måste leverantörerna som kommer dit med köttpesar och sånt där göra om transporten. Det är så det fungerar. Transport, ja det är väl Vägverket, vad fan det heter. De lagar den här vägen också, där lagar de nu. Sen hämtar de med timmer här. Då kör de sönder vägen här, satte ner stötter här. Då fick de laga det. Jag vet inte hur de lagar den här vägen, de la ju på, då tog ju den gamla asfalt. Bitvis. Tog den leran. Dynga på med nytt material. Sen stenmjöl och sen la de ju på material. De la ju på själva den där flytande skiten som kommer från Nynäs. Och sen paddlar och så kör de med vältar. Jag kunde kanske ha kört in lite bildäck också. Gamla bildäck kan man köra i asfalten också. Sen finns det något som man kan göra när man hämtar asfalten med lastbilarna. Det är något medel, det ser ut som gammal vindvål, rockvål. Som binder samman och det håller bättre då när man gör rondeller och sånt där. Det är mycket trafik, vet du. För autobahn, Tyskland, där har vi då tålig asfalt. Det går inte med betong här i Sverige, betongvägar. Eftersom saltet, det är för att armeringen går ett helvete.
För det behöver armeras antagligen, betongen. Autobahn. Och det är ju block där med, vet du. Det är skarver på autobahn. Ja, för mig. Det är sant. Ja, det där är mycket det där. En meter asfalt kostar ju pengar också. Det är inte bara till de som gör det, lägger ut asfalt som ska betalt, utan det är rätt stort. Sen ska man hämta materialet från någon grusgrop och där ska det finnas någon jävla verk som kokar asfalten och är färdigt asfalten. Ja, det finns ju kall asfalt också, men det är svindyrt. Det kan man lägga ut själv. Det kostar pengar. Jag köpte väl en hink eller två. Han lagar på Yxaholms slott där borta vid de små broarna där. Men det håller inte så bra heller. Sen har vi alla broar här nu. Broarna borta vid mot Sköldinge där. Fan, vilket det är bra. Det blir, man kan nästan få punktering. Det blir en grop. De har varit och lagt i lite sånt där. Sen lägger de på sånt där. Så blir gropen borta. Men det håller inte så länge. Det är sant. Nu ska vi se, nu ska vi ut och jaga kaffe idag. Kaffe, det är fan att gå upp i pris. Brasilien har ju haft, måste ha lite kaffe. Fan, får man dem för 69, 63 spänn. Ska jag köpa en annan sort kanske. Jag ska åka ner till den där affären igen som har importkaffe. Men det är frågan om hur de rostar den där kaffejäveln. Eller börja köra med kokkaffe istället. Kokkaffe, det är inget fel. Det är billigare. Ja, men det är inte samma. Man får inte samma kick, säger de. Det fick man ju man kokade kokkaffe många gånger, vet du. Fan, det var ju galvsyra. Det var ju starkt sin i helvete. Nej, det är sant. Jag kollade inte på kaffepriserna på det där. Den shoppen. Och jag tur så träffar jag gåförhandlaren också. Jag har fått telefon, sms om att ett nytt nummer som han kan ringa på den där jävla motorcykeln. Han fattar ju inte att... Nu svarar inte han på telefon, gubben. Han kör med Doro, vet du. Han är inte uppkopplad. Han ska ringa sonen, hon som äger motorcykeln, och snacka om... Vad är det för färg på cykeln och vad är det för short och sånt där. Men det är 7000. Men Krille, ska vi pruta lite, vet du. Men då får du vänta till loppisen över loppisen, Krille. Först är det Sköldinge loppis, om den så köper det för 7000. Sen kan du försöka pruta lite. Det är väl så man gör. Jag var Suzuki, 550 någonting. Och Krilla kan ju de där, han är expert, säger han. Han har säkert haft en sån där, säger han. Men Krilla, det är en japansk cykel för fan, det kan väl inte du hålla på med, japanska cyklar. Ja, det ska ju vara amerikanska. Eller ska det inte vara Triumph, engelska grejer. Men om de där Suzuki tillverkas i Kina nu för tiden med. Eller Sydkorea. Japsen är dyr i drift nu. Också. Ja, japanska arbetare får ju mer i lön nu än förut. Och då flyttar företagen dit där det finns billigare arbetskraft. Det är så det fungerar. Jag har gjort det alla år, alla tider. Nu kan vi den, nu måste jag ta på kameran.